Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag har två alternativ. Det är att det som finns här i absolutbeloppet är ett positivt tal. Så jag skriver så här om 2x-6 minus är större än 0. Då får jag att 2x-6 minus är lika med x plus 3. Sådär. Och så sen så löser vi det här. Så då tar jag och Adderar 6 på båda sidor. Så jag skriver plus 6 plus 6 där. Så får jag att 2x är lika med x plus 9. Sen tar jag minus x där och minus x där. Och då får jag 2x minus x. Det är bara 1x är lika med 9. Och sen så tittar jag om det här villkoret är uppfyllt. 2 Gånger 9 minus 6. 2, gånger 9, 18. Minus 6. Det här då. 18 minus 6. Det här är 12. Och det är ju större än 0. Så det här är ok. Så x är lika med 9 är en lösning till den här ekvationen. Det andra alternativet det är om 2x minus 6 är mindre än 0. Och då kan vi ta och addera 6. Vi skriver så här det vill säga och så adderar vi 6 på båda sidor. 2x ska vara mindre än 6. Så delar jag med 2 på båda sidor så x ska vara mindre än 3. Så då har jag det här som lösningsvillkor och ser om det här x:et som jag får fram som ett eventuellt svar, är det mindre än 3. Så då vet jag att det här är ett negativt tal. Och Då så måste jag lösa det här genom att sätta ett minustecken någonstans. Och Då finns det två sätt. Antingen så låter jag det här få ett minustecken eller så låter jag den här sidan få ett minustecken. Och jag tycker att det känns bäst att låta den här. Även om det blir lite krångligare att räkna så känns det bäst för mig att låta det här få ett minustecken. För det skulle ju kunna vara plus 5 eller något sånt där. Och det skulle krångla till det avsevärt om jag gjorde det på något annat sätt. Så här så tänker jag att okej. Okay, det här ska vara ett tal som är mindre än 02 2x-6. Så för att få det här att bli ett positivt tal så sätter jag ett minustecken före 2x-6. Minus så om det här är mindre än 0 så gör du minustecknet där att det blir minus minus, alltså allt det här blir positivt. Och så sen fortsätter jag och nu står det ett likhetstecken och så står det x plus 3 här. Jag tar bort parentesen, byter alla tecken så får jag minus 2x plus 6 där är lika med x plus 3 på den sidan. Jag har minus 2x där jag har 1x där. Så det där är större än vad minus 2x är. Så jag adderar 2x på båda sidor. Så får jag att minus 2x plus 2x, de två tar ut varandra. Och en sexa blir kvar där x plus 2x det är 3x plus 3. Och sen drar jag bort den 3 drar bort den 3 så får jag att 3 är lika med 3x Dela med 3 dela med 3 så får jag att 1 är lika med x. Och x är ju då mindre än 3 så det här är också eh, ok. Så vad heter nu, vi får då två stycken lösningar. Så svar x1 är lika med 9 x2 är lika med 1. Så där har vi våra lösningar.